vårt första spadtag för ombyggnad av accelerator. 3, 2, 1, kör! Det som gör accelerator speciellt är att allt kring de här utställningarna, allt kring konsten, våra föreläsningar, det programmet som vi tar fram för att kunna tala om det som vi visar, främst kommer ur universitetsmiljön. Det är kretsar kring forskare, hur forskarna har upplevt konsten, hur forskarna får syn på det de själva gör genom upplevelserna med konsten. Vi vill lyfta konstnärer som vi ser har en relevans i relation till samtidsfrågor, så att folk kan uppleva dem på ett annat sätt än hur man läser om samtidsfrågor i tidningar eller i media och så vidare. Universitetet som plats, det är en plats där kunskap produceras, där sanningar produceras. Och att få smyga in det irrationella på en sån plats tycker jag känns oerhört viktigt. Jag ser Accelerator som en otroligt viktig samverkansplattform för universitetet. Vi lever i en svår och utmanande tid när vetenskapen ofta sätts i fråga, när nationalism och populism breder ut sig och när också universitetens autonomi hotas på många håll i världen. Och då tror jag att det är särskilt viktigt att ha så att säga, flera vägar att både söka efter och förmedla kunskap. Vi har naturligtvis att vi gör det genom vetenskapen, det är vårt kärnuppdrag. Men att också göra det genom konsten ger ett utrymme för reflektion. Vi får ett annat perspektiv på verkligheten och ett annat språk att tala om samma saker. Och tala om utmaningarna som finns i vårt samhälle. Så det jag hoppas för Accelerator långsiktigt är ju att det ska bli en självklar mötesplats både för stockholmare och för tillresande. Dit man kan komma för att få svar, både konstens och vetenskapens svar på brännande samtidsfrågor. Jag heter Per Kraft och jag är arkitekt och varit ansvarig för Accelerator-projektet på Frescati. När man besöker konsthallar runt om i världen så har jag alltid gillat de här som är lite råare, där man kanske har hittat någon gammal industribyggnad och kunnat återanvända den som Tate är ju ett exempel på det, eller här Hangar Bicocca i Milano. De känns ju mycket mer stryktåliga, liksom, för det är liksom råa ytor och det blir som stora verkstäder egentligen. Och Accelerator var ju en sån lokal, det är ett gammalt labb med meter tjocka betongväggar. Den är enormt stryktålig. Och den karaktären ville jag gärna bevara. Jag ville ju att det skulle kännas liksom rått och möjligt att göra vad som helst i den. Det får liksom inte bli för fint, tänkte jag. Men samtidigt så ställer ju konsten också vissa krav på liksom att det ska kännas neutralt. Och det får inte liksom, lokalerna får inte ta över känslan av konsten när man går runt i lokalerna. Så att det har blivit en slags, egentligen nästan som en tvåskiktslösning i utställningshallarna, där den nedre delen är mer omhändertagen med trägolv och det är liksom gips på väggarna. Och sen så finns det den övre delen som är mycket mer rå, där man anar den gamla byggnaden och där installationer kan synas och så vidare. Margareta Rossom Lagerlöf och David Neumann är centrala figurer i hela det här projektet. De är ju del av den grupp som startade curatorutbildningen på universitetet, som numera är en masterutbildning och har funnits i över 15 år. Och det är i den utbildningen som tankarna föddes på att någon form av konsthall skulle eventuellt kunna finnas på universitetet. Där är trappan och där är hissen och här är liksom graderingen. Ja, fattar. Och där går man upp till kontoren. Ja, precis. Den där ska man få. Ja, märkligt när det går från papper till verklighet. Ja, ja.
Jag heter David Neumann. Jag har varit engagerad i Accelerator-projektet sedan dag noll. Tillsammans med goda vänner och i synnerhet Margareta Rossom Lagerlöf. Okej. Okay. Och den här ska man ha på sig också. Ja, visst. Det är så de ska hitta oss. Det är som sådana här dagisbarn som går. Jag vet. Skogen. Det var rektor Kåre Bremer, också rektor, en rektor före, Liljenkrona. Men Kåre Bremer, han gick så långt så han sa att ja, ni kan väl gå runt och se på platser som ni skulle kunna tänka er. Och efter ganska mycket sökande och många besök på olika platser så hamnade vi i det här huset, Manne Sigbahn-laboratoriet. Vi som inte är naturvetare och inte fysiker, vi förstod ju inte det teoretiska i den här anläggningen, men det såg ut som en flykt hade skett. Det låg grejer överallt. Vi gick med öppna munnar, vi var helt häpna över alla dessa gamla datorer som stod och blinkade. Det fanns otroligt mycket folie. Man höll ihop den här maskinen, jag har aldrig sett något liknande, med massa hundratals meter av olika folier som droppade och det pep och det kött. För mig var det liksom, jag såg inte någon skog, bara träd. Och vi förstod ganska omgående att det här var en stor utmaning, men också en fantastisk, fantastisk plats att kunna skapa accelerator på. Ja, jag är barockforskare framför allt. Och barocken är ju väldigt performativ, det vill säga att konsten visas fram i pompa och ståt och har ju någon karaktär av tydlig visualitet, någonting som händer. Det är inte bara någonting som man ser och tänker kring, utan man blir påverkad av ett barockt konstverk. Man kan inte värja sig mot dem på något sätt. Och man vill inte värja sig mot dem heller. Man vill liksom gå in i dem på något sätt. Och med accelerator så öppnas just tankevärldar. Det är att gå in i någonting. Och det är någonting som öppnar också ens förmåga att tänka och formulera sig. Jag hoppas att accelerator ska kunna ha den funktionen för många forskare och publiken i allmänhet, att de kommer att upptäcka att det finns något ovanligt, någonting som inte är sagt ännu. Och att det är tillåtet att tänka själv. Sånt kommer jag att tänka på invigningsdagen. Vi ska ju försöka att vara ett komplement till en rad väldigt framgångsrika och betydelsefulla institutioner som finns i Stockholmsrådet eller i hela Sverige. Och det kräver ju att det experimentella, det som inte tidigare är beprövat, kommer vara en väldigt, väldigt viktig detalj i Accelerators arbete. De här tegelhusen som omringar accelerator är väl egentligen. Vi bygger ju en ny byggnad mellan de här husen och sen är vi nere i lokaler under jord. Var Manne Sigbahn-laboratoriet en gång i tiden? Och det är ju så att Manne Sigbahn någon gång på 30-talet fick den här platsen som jag har förstått det. Han bodde här och laboratoriet drevs där. Det var en partikelaccelerator nere i en av de här stora salarna. Därav namnet accelerator. Ja, banbrytande forskning har helt enkelt skett i de här lokalerna under Manne Sigbahns överseende. Jag heter Joakim Klärkefors och jobbar som projektledare åt Akademiska Hus i projektet Konsthall Accelerator. Och min första reaktion, framförallt när jag stod på markplan och tittade på den här tomma ytan där vi ska skapa den nya entrén, så undrar jag vart är konsthallen någonstans? Sen så leddes man ner genom de olika trappsystemen och kom ner i de här stora hallarna. Och man tappade hakan första gången man kom ner.
Jag har inte sett såna här konstruktioner och lokaler med de här dimensionerna på väggar och bjälklag. Den här typen av betong. Det är one of a kind, om man säger så. Traditionellt så väger en kubik betong väger ungefär 2400 kilo. Här väger en kubik 4000 kilo på grund av att man har lagt in järnmalm i betongen. Sen så börjar man ju tänka som den ingenjör man är. Hur ska man få till alla de här olika funktionerna som krävs för att det här ska kunna bli den slutgiltiga produkten? De erfarenheter jag har haft från olika typer av projekt så är det så att de projekt som har varit väldigt enkla, de kommer man inte ihåg. Men de projekt som har utmaningar och problem, det är de projekten man kommer ihåg. Acceleratorn har betytt många saker för mig. Jag har kommit i kontakt med delar som jag aldrig annars skulle ha kommit i kontakt med. Just den här biten med konstmiljön, Rickard Julin och den verksamheten som han ska bedriva här. Den presentation som han hade om den vision han skulle uppfyllas i det här projektet har gjort att man blev väldigt inspirerad, och det är det som har fått en att kämpa på med alla de här utmaningar som har varit under den här processen, helt enkelt. Who wants to work the key one here? You want to do it? Yeah. Okay. What's your name again? I guess with this one you just got to be careful since it's going 360. Det första projektet som genomfördes var med Tony Ausler som är en konstnär från USA, där vi arbetade med rörlig bild utomhus som projicerades på fasaderna av byggnaderna där, på träd och på stora rökmoln som vi skapade specifikt för den kvällen. Och det roliga med det här var dels att det är en ganska spektakulär utomhusperformance. Många personer kan samlas. Vi fick ju 2500 personer dyka upp en kväll. Så det blev en så här riktigt startskott på något vis. Att man förstod att den här delen av campus kommer något hända. Därefter så var det viktigt, tyckte jag, att försöka göra ett konstprojekt i lokalerna innan de byggs om. Och det visade sig också vara väldigt bra att tillbringa lite tid där nere. Även om det var otroligt bökigt att vara på plats under tiden som lokalerna tömdes för att börja byggas om och sen bygga till och så vidare. Men vi lyckades faktiskt arbeta där nere tillsammans med Lundahl och Seitel, en svensk konstnärsduo. Som besökare så kommer man till Accelerator och leds ner till det här rummet som vi sitter i. Och man sätter sig ner och får hörlurar på sig. Man får också ett par 3D-glasögon eftersom delar av filmen är i 3D. Och sen så släcks ljuset och filmen startar. Och sen kan man säga att det som händer sen utspelar sig till viss del i totalt mörker. Där filmen fortsätter i besökarens sinne, kan man säga. Visade i samarbete med Magasin 3 två verk från den här konstnären då, som finns i de samlingarna. Och det ena är ett videoverk av Janine Antoni. Så vi visade en film där hon går på ett rep över horisonten. Och den installerade vi precis där entrén kommer vara till Accelerator. Sen visade vi också en skulptur som har form av ett rep som är sammansatt av en massa objekt som konstnären har fått av vänner och familj. Och det här repet ställde vi då ut i Aula Magnas galleri och byggde in det här med en andra forskargrupp där forskarna bland annat då donerade objekt till en förlängning av den här skulpturen. Och det är ett par underbyxor från ett sjukhus. Jag har landstingens logga på. Och det jag tyckte var så fint med det här, det är då att det är specificerat till personer mellan 60 och 80 kilo. Och alla de här akterna som jag har läst, de handlar ju väldigt mycket om att karaktärisera människor.
Det är mer den enskilde. Så då fick vi objekt från forskarna som sen skickades till konstnärens ateljé som till stor del strimlade ner de här objekten till något som gick att väva till ytterligare en del av repet som då förlängdes med nästan 20 meter. Så att ja, där blev samarbetet med verk ur en samling någonting vi också kunde använda jättebra i relation till forskarna. Nu sitter de ihop, absolut. Här har vi faktiskt en början. Så att, här har vi en koppling. Men jag vill att Accelerator ska vara en plats där många på universitetet känner att det är deras plats. Att det är en plats som man bara kan svänga förbi och se någonting. Att det både liksom blir en slags mötesplats som gör att man hänger kvar på universitetet. Men lika mycket att man åker till universitetet. Jag hoppas att vi inom några år är en plats där folk har börjat prata med varandra och där dialog uppstår. Både mellan forskare men även bara mellan människor och besökare på olika vis. Det är det bästa vi kommer kunna uppnå, tror jag.